Hej Jessica Andersson och välkommen till Skaraborgspodden. Hej och tack så mycket. Kul att ha dig här. Jätteroligt att vara här. Resan gick bra hit? Gick väldigt bra. Skönt. Du Jessica, vi brukar inleda varje avsnitt med en liten faktaruta där vi ställer egentligen korta frågor som kräver korta svar. Är du beredd? Jag tror det. Då tycker jag vi kör. Vad har du för ålder? Eller vilken ålder har du idag? Jag ska fylla 48, tror jag. Ja, 48. Och gör du? Jag bor i Onsala, eller Gottskär heter det där vi bor. Du har precis flyttat dit eller? Vi har bott där i 3 år nu, så att numera är jag hallänning. Trevligt. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Jag känner mig sådär väldigt lyckligt lottad som får bo som vi gör nu vid havet. Och ja, det är väldigt rofyllt faktiskt. Du, familj har du också, förstår jag? Det har jag. Jag har en sambo som heter Johan. Och jag har en son som heter Liam som har fyllt 18 precis. Och sen har vi en labrador som heter Tigra och väntar smått i valpform i alla fall om 7 veckor. Kul! Och yrke då? Ja, det är väl ganska enkelt att förklara vad du har för yrke. Ja, jag är jag är artist, jag är sångerska, jag mångsysslare skulle jag vilja säga. Jag har gjort lite tv, programledarjobb och tv, målat tavlor och har en fot inne i mycket. Härligt. Och utbildning, vad skulle du säga att du har där? Ja, 9-årig grundskola. Och sen så började jag faktiskt på musikgymnasiet här i Skövde. Men gick inte klart. För det dök upp lite andra grejer som jag hellre ville göra. Och sen så läste jag till undersköterska efter det, långt efter. Så undersköterska är jag i botten ändå. Och lön, vad skulle du säga att du har där? Ja, alltså nu är det ju lite skralt efter pandemin. Nej, men ja, vi lever bra fortfarande, tack och lov. Och jag tjänar så att jag klarar mig. Men just nu så lever vi på lite sparade pengar. Så är det. Har du någon favoritpryl idag? Jag skulle nog säga min mobiltelefon. Det är inget du klarar utan? Nej, alltså jag skulle nog klara mig utan själva, alltså många av funktionerna, men där har man ju hela sitt kontaktnät, så att nej, det skulle vara svårt att klara sig utan det, tror jag. Vad kör du för bil då? Jag kör en Volkswagen Tiguan. Nöjd? Jättenöjd. Och vad läser du? Alltså jag har ju varit en bokslukare alltid i mitt liv, men det var länge sedan jag läste en bok. Nu måste jag, sista boken jag läste var nog Persbrandt-biografin, tror jag. Som var väldigt bra. Och när du får välja något tv-program att titta på, vad tittar du på då? Jag älskar dokumentärer. Jag älskar... jag är väldigt fascinerad av brittiska kungahuset och den typen av dokumentärer älskar jag, och mordgåtor och sånt där. Ja, det tycker jag är spännande. Om du får välja att lyssna på någonting då, vad skulle det vara i musikväg? Jag skulle säga att jag lyssnar egentligen på allt som spelas på radion. Alltså det är så svårt när folk frågar sig, har du någon idol? Alltså, jag har massa idoler, men om jag sätter på liksom en skiva hemma eller sådär, då blir det nog Glenn Hansard. Det är en artist som vi lyssnar mycket på hemma. Han är från Irland, jättebra. Sade, Lemark, Winnerbäck. Den typen av musik älskar jag. Lågmält och melankolisk, det är min melodi. Och vilken är din största upplevelse i livet? Ja, utan tvekan egentligen när jag fick barn. Det är 18 år sedan nu, men det toppar ju det mesta. Du är inte ensam om det. Nej. Det så att säga. Har du någon förebild idag? Ja, alltså jag har många förebilder också. Starka, drivna kvinnor liksom. Alltså inom musiken så skulle jag nog säga att min förebild alltid har varit Lill-Babs. Jag har alltid sagt att när jag blir stor ska jag bli som Lill-Babs. Sen hade jag ju äran och förmånen att få jobba väldigt mycket tillsammans med Barbro. Och
Och de minnena värderar man ju väldigt, väldigt djupt i hjärtat idag liksom. Har de betytt mycket för dig? Otroligt mycket. Men det har hon gjort för väldigt många. För hon var bara så som person. Att hon fick alla att känna sig som väldigt, väldigt speciella. Och även mig då. Mm. Vilken är din bästa egenskap skulle du säga? Då skulle jag nog säga att jag är... det är så svårt att säga om sig själv. Men jag tror att jag är generös och jag är lojal. Det är den bilden jag har fått också. Och har du någon sämre egenskap också? Ja, det har jag ganska många skulle jag säga. Jag är ganska slarvig. Fast jag har blivit mycket bättre. Men ja. Det är nog kanske också lite grann att jag är lojal. Kan också vara en sämre egenskap. Faktiskt. Vissa gånger. Har du gått igenom en större kris? Ja, det har jag när båda mina föräldrar har gått bort. Först pappa och sen mamma. Och just bådas bortgång var ju fruktansvärd såklart. Men mammas var väldigt speciell och känns fortfarande jättejobbigt faktiskt, fast det är några år sedan nu. Men... Vad var du bäst på i skolan? Nu kanske sitter någon gammal lärare och lyssnar. Och så håller de inte med. Men jag skulle nog säga engelska tyckte jag väldigt mycket om i alla fall. Musik såklart och bild var också ett ämne som jag tyckte mycket om. Och vad roar dig? Människor som bjuder på sig själva, som inte tar livet på allt för stort allvar. Sådana människor roar mig. Och vad gör det riktigt arg, Jessica? Orättvisor överlag, men alltså mobbing, alltså jag tycker också att det har blivit ett ganska tufft klimat sista året på sociala medier. Till och med jag som har varit väldigt förskonad från elaka kommentarer och sådär har fått min släng av den sleven också det här året av någon anledning. Och jag vet inte vad det är, om folk är lite så frustrerade, sitter hemma. Men jag kan bli ledsen på riktigt när jag ser vad folk skriver om till exempel en sån fantastisk ung kvinna, driven ambitiös som Bianca Ingrosso till exempel. Om man läser vad folk skriver om henne. Ja, det gör mig arg faktiskt. Finns det några tillfällen där du ljuger? Vita lögner är väl alltid okej, eller? Ja, men det tycker jag. Va? Ja, men det kan ju hända att man säger att man har gjort något fast man inte har det riktigt och så gör man det snabbt. Så att stretcha lite på sanningen. Exakt, mer så. Men jag tycker inte om folk som ljuger och jag ljuger inte. Jag har ingen vana att ljuga för människor, det har jag verkligen inte. Så du är oftast ärlig i dina uttalanden? Ja, det skulle jag säga. Ja. När grät du senast? Det var nog inte alls länge sedan. Det var bara några dagar sedan faktiskt. Jag har en god vän som blev riktigt, riktigt sjuk i corona. Som har legat inlagd på sjukhus och inte alls mått bra. Och då hon är bättre nu. Så att nu men visst, jag har gråtit för henne och det hon har behövt gå igenom under ett par veckor nu. Och när jag säger Skaraborg, vad är det första du tänker på då? Det är ju hemma ändå för mig. Jag är uppväxt här i Skövde då och känner en stor varm kärlek för hela Skaraborg och allt vad det har fått betyda för mig liksom, som en det var ju liksom här jag la grunden till den jag är idag liksom. Så att det betyder otroligt mycket för mig. Du Jessica, vi ska prata lite vart du växte upp och du är född i Spånga från början, men du var väldigt liten då och sen kom du då till Skaraborg och Skövde. Hur var uppväxten här? Ja, men den var fantastisk. Som sagt, jag är född i Stockholm, flyttade därifrån när jag var 3 år tillsammans med mamma till Hagfors. Så hade jag några år där i Värmland. Men sen så kom vi till Skaraborg, då kom vi först till Lidköping faktiskt. Och där bodde vi något år eller
2 kanske. Sen flyttade vi till Skövde. Så att jag började första klass på Skogsroskolan i Södra Ryd. Okej. Så att jag har ju, ja men hela min barndom, hela min uppväxt är ju liksom Skövde när jag tänker tillbaka. Så är det. Det är därför det känns som hemma, för att vara på hemmaplan ja, också. verkligen. Sen vet jag också, Jessica, att du har ju haft lite jobbig uppväxt, för du har skrivit en självbiografi om detta också. Och jag citerar dina ord ifrån skriften du har skrivit. När jag hörde dammsugaren så visste jag att mamma var nykter. Och du hade 4 syskon och mamma som var missbrukare och hamnade då i fängelse lite då och då. Och mamman hade olika fäder till syskonen. Oftast var det missbrukare och elaka. Var det så? Ja, alltså sammanfattningsvis så kan man säga att det var så. Min mamma, ja hon hade ju bekymmer med både alkohol och narkotika under hela sitt liv, skulle jag säga. Det började nog för henne när hon var 16 år uppe i Stockholm. Och det där höll ju i sig tyvärr, och vi bodde ju tillsammans med mamma ända fram tills jag var 9-10 någonstans. Då fick vi ju flytta alla barnen ifrån mamma då, på grund av det här liksom. Problemet egentligen var nog inte mamma. Mamma var en bra mamma. Mamma var inte alltid nykter, men hon var ändå alltid en bra mamma. Det som var problemet, skulle jag säga, i vårat hem, det var faktiskt de män som hon hade oturen att träffa. Så skulle jag säga. Hur har det påverkat dig idag, så att säga, med uppväxten och även om hon har träffat fel män och sådär? Ja, nej men jag bestämde mig väl, jag vet inte om jag bestämde mig medvetet att jag bestämde mig, men det har blivit så att jag hela tiden har tänkt att jag ska inte gå i mammas fotspår på det sättet. Jag vill gärna vara lik min mamma på andra sätt, för hon var en fantastisk människa. Men just de bitarna kanske inte jag vill ta efter, och har ju ändå lyckats liksom bryta det mönstret och göra något annat med mitt liv, vilket jag är väldigt stolt över faktiskt. För du skriver också att du försöker dölja situationen. Var det för dina vänner eller nära vänner eller för några andra som du... Nej, men det var nog liksom rent generellt från vänner och socialtjänst, och så man ville liksom få det att framstå som att det var bättre än vad det var hemma kanske då. Och det var ju för att jag visste någonstans egentligen att vet de hur det egentligen är här, så kommer inte vi få bo kvar hos mamma. Nej. Och det är ju fruktansvärt traumatiskt för en 8-9-åring att känna det liksom hela tiden. Så att det var mycket täcka för mamma liksom hela tiden, och rädda henne liksom sådär. Sen så funkar ju inte det hur länge som helst. Nej. Men hur kändes det då? Hur kom du vidare, så att säga? Vad hände sen efter liksom då du har flyttat? För du kom till en ny familj sen. Jag kom till en familj där jag bodde i 6 år. Och när jag var 16 så flyttade jag till en annan familj där jag bodde tills jag var myndig och fick en egen lägenhet och sådär. Men jag skulle säga att det har format mig, att jag har blivit, tror jag, en väldigt stark människa tack vare mina upplevelser, tror jag. Alltså sen har jag haft perioder, alltså fruktansvärda perioder när jag var tonåring, sen när man hade värsta identitetskrisen och man saknade mamma och man hörde inte hemma någonstans, och man bodde i en familj där man egentligen kanske inte kände sig som en i familjen på 100%. Det var jävligt jobbigt emellanåt liksom. Men det har nog gjort mig väldigt stark idag. Jag skulle säga att det kanske har gjort dig starkare och till den person du är idag. För jag vet lite också att du kom till ett par som heter Ami och Rolf. Jag har faktiskt fått träffa din mamma någon gång, man får säga så då. Jag jobbar inom socialtjänsten tidigare också, och vilken mamma? Min biologiska eller min Ami-mamma? Ami-mamma. Ja, jag har många mammor. Ja, fantastisk människa. Ja, det är jag. Och ni fann ju varandra och har du beskrivit, och du bodde där cirka 2 år då innan du flyttade till egen lägenhet. Och flyttade du då i Skövde, eller vart var du då? Då flyttade jag till Norrmalm.
Där hade jag min första lägenhet. Och det var ju någonting nytt. Liksom att stå på egna ben, betala hyra, köpa mat. Allt sånt där som jag egentligen inte hade fått med mig grundläggande från hemifrån. Liksom. Fosterföräldrar som har försökt givetvis. Men ändå jag tror att det är väldigt mycket liksom, som händer när du är i en trygg miljö med din mamma och din pappa eller någon av dina biologiska föräldrar i alla fall och får lära dig från början. Och jag fick inte riktigt det liksom. Sen fanns det folk som försökte lära mig på vägen. Men det var kämpigt några år. Jag hade svårt att få ihop till hyran och jag fattade liksom inte hur man skulle spara pengar eller hur man skulle, du vet sådär. Och Ammy då var ju och är fortfarande, vi har ju kontakt nästan dagligen, var ju ett enormt stöd för mig under den perioden. Absolut. Härligt. Du Jessica, vad minns du av att hamna hos en fosterfamilj och har du någon kontakt med dina syskon idag? För du hade ju syskon också. Ja, mina biologiska syskon har jag kontakt med, om än inte så mycket som man skulle önska kanske, men jag menar de är också vuxna och lever sina liv och jag har mitt liksom, men vi har kontakt så att vi hörs liksom. Sen har jag ju mina fostersyskon som jag också räknar som mina syskon och några har jag ingen kontakt med alls och Ammys barn pratar jag också med flera gånger i veckan så att Är familj viktigt för dig? Ja, det är viktigt. Ammy och Rolf och hela liksom, den familjen har ju varit ett de är ju min familj idag. Jag räknar ju dem 100% som familj. Liksom. Och nu går vi vidare lite framåt. Du har ju haft en hel del olika yrken innan det blev musik. En annan gäst vi hade med i podden var Johanna Toftby. Och jag vet att hon sa att ni har faktiskt jobbat tillsammans då på KSS. Under vilken period var detta? Det är så länge sedan nu, men jag läste ju till undersköterska på Löfvensskolan, så det måste ju ha varit i samband med där någonstans. Och då snackar vi ju 1993, 4 någonstans kanske. Jag minns inte riktigt faktiskt. Tiden går fort. Ja, det gör det verkligen. Men hur var den tiden att jobba ihop? Ja, men det var jätteroligt. Jag och Johanna, vi kände ju varann när jag bodde här. Sen tappade vi kontakten lite grann när jag flyttade härifrån och så vidare. Sen har vi ju våra vägar korsats igen kan man säga från 2011 och fram till nu. Så inte så att vi umgås dagligen men ändå, ja men. Där finns tillfälle. Ja, precis. Jag var ute i somras med deras båt och ja just det, de har köpt båt, men det vet jag när de sa. Vi hade några riktigt sådana lyxiga dagar tillsammans med Johanna och Janne. Så mysigt. Jättemysigt. Och vad har du haft mer för jobb då innan du kom in på musiken? Du, jag har gjort musiken har ju alltid varit det jag har velat göra, men vägen dit har ju varit lite krokig och det är också svårt, det är inte som idag när man kan lägga ut egna låtar och det fanns ju inte på den tiden utan det var ju andra vägar man fick gå då, så att man behövde få ihop pengar till hyra. Så jag har städat på Volvo, jag har städat kontor här i stan, jag har jobbat på restaurang, jag har bakat pizzor, jag har jobbat inom äldreomsorgen ganska mycket sådär. Det hade man ju inte väntat riktigt. Baka pizza, det var lite oväntat. Baka pizza. Är du bra på matlagning? Ja, jag är tillsammans med en kock nu. Så att jag lär mig mycket av honom och tycker faktiskt att det är riktigt roligt att laga mat idag. Det kanske jag inte tyckte för 10 år sedan på samma sätt. Men baka pizza tycker jag är skitroligt. Vad kul. Jessica, nu ska vi prata musik. Yeah. Och musiken har alltid funnits med dig som du sa. Men när kom du på egentligen att nu kör vi med musik fullt ut? Alltså nu vill jag börja jobba med det. Ja, alltså det var ganska tidigt. Min mamma var otroligt musikalisk, fantastisk sångerska och det var alltid mycket musik hemma hos oss. Både på gott och ont, för musik var ju oftast förknippat med fest och då drack ju mamma också. Så att men det var alltid mycket musik hemma.
Och jag hade en egen bandspelare på rummet. Jag lyssnade mycket på freestyle och Gyllene Tider och ja, det var på den tiden, och sjöng framför spegeln och du vet så här. Men jag tror att det var 1983. Då var jag 10 och jag och min brorsa, jag kommer ihåg det här som det var igår. Jag och min brorsa Johan, vi satt framför tvn och tittade på Melodifestivalen och Carola studsade in i sin gula dress och sjöng Främling. Och jag tappade hakan liksom. Vi satt och käkade popcorn. Jag kunde inte slita ögonen ifrån Carola. Jag bara liksom satt med så stora ögon. Och då, det är det första liksom medvetna jag kan komma ihåg, att jag tänkte att vad jag skulle vilja göra det där någon dag. Den 23 upplagan var det till och med faktiskt när Carola klev in. Ja. 1983 vann hon med Främling. Och det var då du kände att det här ska jag också göra någon dag. Ja, jag kan liksom minnas att jag tänkte det då. Att jag skulle vilja göra det där. Och du gjorde det? Nästan exakt faktiskt på dagen 20 år senare, 2003. Så vann ju jag Melodifestivalen med Magnus och Fame. Och Carola var programledare. Det är fantastiskt. Vad har Carola betytt för dig, eller vad betyder hon för dig idag? Nej, men hon är ju en av de här förebilderna, som jag sa, många musikaliska förebilder. Hon är hon är den största vi har liksom. Och jag har också haft förmånen att få jobba även med henne genom åren. Men jag minns liksom Melodifestivalen 2003 som att jag var mer nervös över att få träffa Carola än vad jag var över att jag skulle sjunga i Melodifestivalen. Ja, men det var större för mig att få träffa henne. Och inte nyss hemkommen kan vi inte säga, men nästan i alla fall. För du har ju varit nu i år också här och framfört din låt. Men vi kommer tillbaka till det. Ja. Vad skulle du säga, vad är bäst med Melodifestivalen? Jag skulle nog säga att det är mångfalden i programmet. Alltså att det verkligen har blivit en tävling. Alltså jag är ju en sån som är verkligen för utvecklingen av Melodifestivalen. Jag gillar att det inte bara är schlagermusik längre. Jag tycker om att det kommer in en rapgrupp och en rockgrupp och att det finns en musikalisk plattform för alla i Sverige. Det tycker jag väl är. Och sen så är det, alltså nu var jag ju med för 8:e gången och det finns ju en anledning till varför man ställer upp om och om igen. Framförallt när man har vunnit och inte har så mycket mer att bevisa. Men det är jäkligt kul. Det är väldigt roligt. Men Melodifestivalen idag har väl ändrats som du sa, och det är nytt tänk. Men skulle du se det som att det är en plattform för att synas för nya artister idag? Absolut. Det är ju det största fönstret du har medialt idag i Sverige. Sverige är inget stort land liksom, och du har en Melodifestival som tar in 42 bidrag varje år. Självklart är det ju en jättechans för en ny artist att få synas där. Men det är ganska svårt att tjäna pengar idag som artist, för jag förstår, kontra för kanske 15-20 år sedan. Ja, i alla fall på skivor. Alltså du tjänar ju inga pengar på Spotify. Folk har nog en föreställning om att vi som artister, framförallt nu under pandemin, säger ja men vadå, ni har ju massa låtar på Spotify. Säger, jo, men jag tror jag tjänat Partyboy, som är min mest spelade låt på Spotify, har jag kanske tjänat 1000 kronor på. Alltså, du tjänar inga pengar på dina låtar idag. För 10-15 år sedan, om du slog igenom då, när du fortfarande kunde sälja skivor, då kunde du tjäna jättemycket pengar. Men idag är det ju, jag och alla mina kollegor som jag känner är ju helt 100% beroende av livescenen liksom. Och den är ju stängd nu för oss. Du som sångerska då, och artist, har du någon favoritlåt från någon annan speciell artist som betyder mycket för dig, förutom Carola? I Melodifestivalen? Ja, eller mer i övrigt, tänker jag. Ja, men... ska vi prata Melodifestivalen ändå, om jag ändå får nämna Loreen, så måste jag göra det. För Euphoria är ju en sån där... också ett sånt Carola-moment för mig, Främling-moment. 2012 när jag satt hemma och tittade på Loreen då, och kände bara att nu händer det någonting väldigt speciellt här. Hon var så överlägset bra liksom, på något sätt. Och när det gäller andra låtar, alltså jag är ju en person som dras väldigt mycket åt det
melankoliska hållet när jag lyssnar på musik. Det är väldigt sällan jag sätter på en glad schlagerlåt hemma. Det händer liksom kanske inte ens en gång. Det tror man ju. Ja, kanske att jag lyssnar på I Do med Arvingarna någon gång för att jag tycker den är svängig och härlig och bra. Men nej, om jag får välja själv så blir det mycket mer så här lågmäld musik hemma hos mig. Många undrar ju säkert också, Jessica, hur funkar det att komma med i Melodifestivalen? För jag antar att de låtarna du tävlar med, de har du kanske inte skrivit själv, utan då är det en låtskrivare. Och sen får du frågan, är det som filmstjärnorna till exempel, att man får casta för att komma med? Ja, kanske man skulle kunna säga. Men oftast är det så, jag önskar ju att jag kunde skriva egna bra schlagerlåtar och skicka in. Men jag har inte lärt mig att skriva låtar på det sättet än, men det kanske kommer också. Så för min del så är det ju så att någon låtskrivare, i det här fallet som i år, Fredrik Kempe, David Kryger, skickade en låt till mig. Då var det en kille som sjöng på den här låten och jag tyckte låten hade någonting, men jag kunde inte riktigt liksom höra mig själv göra den, men kände ändå att det fanns någonting i låten som jag inte ville släppa riktigt. Det var ju Horizon. Och sen gjordes låten om lite grann för att anpassas lite till mig och till min röst med tonart och så vidare. Och så åker man upp och så testar jag och så blir det bra och så skickas den in och så kom den med. Men alltså, det är ju inte 100% att den gör det såklart. Men det är inte självklart att de väljer. Absolut inte. Och jag har skickat in många låtar genom åren som inte har kommit med. Så att, det har ingenting att göra med att jag är Jessica Andersson och att jag har en gräddfil in i tävlingen. Så är det ju inte, utan det sitter ju en stenhård jury som ska välja låtar som ska passa formatet och det ska vara, nu har vi 5 sådana låtar, då kan vi inte ta med den här för den låter ungefär likadant. Alltså de sållar ju så att det ska bli en bra tävling också, ett bra program. Och när du sjunger in låtarna, Jessica, måste de betyda någonting för dig? Alltså själsligt, eller känner du att det här, för jag menar du kanske inte kan välja någon som du inte står för eller som känns bra? Nej, men det gör man ju inte. Och jag är ju, till skillnad skulle jag säga från många som jag har pratat med i alla fall, så är jag ju en tjej som lyssnar först på text och sen på melodi. Melodin är viktig, men för mig är det mycket, mycket viktigare att jag kan känna igen mig i någonting i texten, att jag kan stå för det jag sjunger och att det får betyda någonting för mig liksom. Och pratar vi då 2003, vi pratar Magnus, din kollega, och duon Fame. Ni vann ju då den tävlingen, men trodde ni att ni skulle vinna? Nej, jösses. Nej, verkligen inte. Alltså jag gick ju på en sån här artistskola som också var ett tv-program då som Bert Karlsson höll i, som hette Fame Factory. Så jag bodde ju i Skara och Magnus Bäcklund var ju också med i Fame Factory, så det var ju där vi träffade varandra. Och vid något tillfälle, jag var ju gravid med min son då, så att jag var ju höggravid och kände ändå liksom Bert Karlssons önskan om att få jobba med mig trots att jag var gravid. Men det fanns många som hade åsikter om att jag var gravid under den här perioden också. Men han var verkligen sådär, vi ska göra någonting när det här är över och när du har ditt barn och du kan bli en stjärna och så. Han gillade mig och jag gillade honom. Så det var ömsesidigt. Men då fick vi i alla fall frågan, jag och Magnus, om vi ville lyssna på en låt som egentligen var tänkt till ett dansband som heter Friends. För Bert hade också ett annat tv-program som heter Friends på turné. Ja, just det. Och de splittrades vid den här tiden ungefär. Och då fick vi ta den här låten. De hade tackat nej till den. Vi skickade in den, jag och Magnus. Den kom med och vi bildade Fame då. Och vann. Och det är lite otroligt då, för att ni slog ju alltså jättemånga bra artister som Alcazar, Pernilla Wahlgren var med, Jill Johnson och Jan Johansen. Det är inga små artister. Just det. Och ni bara sopar banan. Det är fantastiskt bra jobbat. Ja, sopa banan. Jo, men det var nog ett av de här åren faktiskt när både tittare och jury gav oss mest poäng. Så att det var ett sånt där rätt låt vann år i tidningen dagen efter. Nej, men och jag kan förstå liksom nu när jag tittar på vårat framträdande och jag jämför det med Jill Johnson som du säger, eller Pernilla som har sån rutin redan vid det laget och Alcazar, så kan jag inte förstå liksom att vi vann eller sådär.
Men jag kan förstå att folk tyckte att det var fantastiskt med 2 nya. Vi var ju så, tittar man på inspelningarna så är vi ju så liksom genuint glada över att få vara där liksom. Och man ser verkligen det på oss. Jag tror att det gick genom rutan och sen är ju låten faktiskt väldigt bra. Den håller ju fortfarande. Har du någon kontakt med Magnus idag? Nej, inte som jag skulle önska. Men vi pratar väl någon gång ibland så här. Det kommer ju ett jubileum snart. Ett Fame-jubileum. 2023 är det väl under 20 år sedan i alla fall. Så att vi får se om vi hittar på någonting då. Och jag vet att du har stor framgång med Party Voice från 2018. Den sålde ju faktiskt guld. Och sen vet jag också att låten I Did It For Love från 2010 fick också stora framgångar. Du har alltså gjort en hel del nu faktiskt som artist. Och jag vet att du har en grym Melodifestivalen-rutin nu, måste jag säga. Ja, nej men 8 gånger har det blivit. Det är ju nästan så att man skäms. Men samtidigt så känner jag, som jag sa tidigare, att det är väldigt, väldigt kul. Och det är fortfarande det största fönstret du kan synas i som artist i Sverige. Men du slutar ju på 5:e plats i årets Melodifestival. I delfinalen, ja, precis. Tyckte du att det var svårt motstånd igår? Ja, det var det. Jag hamnade i en tuff delfinal med Arvingarna och Danny och Paul Ray och ja, men det var så mycket bra med. Men så jag hade inga förväntningar egentligen. Jag kände att jag vill gå in och göra det bästa jag kan och så får vi se hur långt det räcker. För sportstjärnor kanske när de har gjort en tävling och de har misslyckats då, nu ska vi inte säga misslyckas här utan inte kommit så långt, då kanske de går igenom. Gör du samma sak, att du kunde ha gjort det här bättre, kunde ha gjort något annat? Det är ingen idé, alltså för att en idrottsprestation då hänger ju liksom allt på din egen prestation på något sätt. Men här så är du ju utlämnad i svenska folkets händer. Det är de som har makten liksom och man kan spekulera tills man går sönder, men jag tror ju ändå att den publiken som gillar mig kanske inte är lika röstningsbenägna som de som gillar Danny till exempel eller sådär, så att det ibland är det svårt att konkurrera. Men jag skulle säga att det är en ganska fantastisk meritlista. 2003 då, Give Me Your Love med Fame. Och ni var ju 5:a då i Eurovision. Alltså det är fantastiskt. Ja, visst är det. En stor eloge. Ja, tack. 2004, Vindarna vänder oss, också med Fame, men då hamnade ni på 6:e plats. Kalla nätter, men den gjorde du själv 2006. Ja, då åkte jag ut. Då kom du 5:a i deltävlingen, va? Ja, jag fick åka hem. Och sen gjorde du 2007, andra chansen och utslagen i andra omgången då. 2010, I Did It For Love på 8:e plats. 2015, Can't Hurt Me Now, 11:e plats, va? 2018, Party Voice, 11:e plats och nu Horizon med 2021. Det är en grym lista tycker jag. Ja. Och mer ska det bli? Ja, absolut inte omöjligt. Alla frågar så här, ja men ska du vara med igen? Liksom? Ja, kanske. Jag vet inte. Det är svårt att säga. Det hänger alltid på låten och känslan. Liksom. Nu kan jag säga, efter det här året, att det är första gången som jag har tävlat och känt direkt att shit vad jag vill göra det här igen. Så att det är inte alls omöjligt. Bert Karlsson har ju varit med i Skaraborgspodden och som du sa förut så har ju han betytt mycket för dig för att han hjälpte dig framåt med det här. Vad har du för relation till Bert idag? Ja, men den är god. Den har alltid varit god. Alltså jag har inte alltid hållit med om vad han har sagt eller hans åsikter eller sådär liksom. Och vi har hamnat i clinch med varandra många gånger genom åren. Men jag tycker väldigt mycket om Bert. Han har en speciell plats i mitt hjärta. Inte bara för att han liksom... Ja, jag hade inte varit här idag om det inte hade varit för honom. Så är det ju liksom. Så rent karriärsmässigt så har han ju betytt allt. Men också en känsla som jag fick med honom när jag träffade honom första gången. Lite så här... Ja, men lite så här, han väcker lite så här moderkänslor i mig. Eller jag får så här... Ja, jag känner mycket för honom. För det var inte helt självklart. Jag vet att du åkte ut ur den här tävlingen som var i Fem Factory. Men sen fick du en chans att komma tillbaka. Och du hann inte mer än att komma hem. Och så packade de väskan igen. Och du ringde, jag kommer, och du var gravid. Ja, det var ju helt galet. Det hade jag inte orkat om jag hade varit gravid idag, det tror jag inte. Men då var jag ung och stark.
Och det var liksom alltså jag ska ta mig in på den här men jag åkte arenan. ju ut när jag hade 3 veckor kvar till förlossning typ. Och då kände jag så här, men det var lika bra nu. Jag ska ändå liksom föda barn om 3 veckor. Det är klart att jag får vara nöjd nu liksom. Så åkte jag hem. Och sen så ringde de efter någon vecka och sa att vi förstår att inte du liksom orkar det, men vi måste ändå meddela dig att alla som åkt ut kommer att få en chans att tävla om den sista finalplatsen. Och jag tror inte ens att jag slängde bara på luren, packade väskan och åkte, så var jag där på en timme igen. Men då hann jag inte, för då bestämde sig Liam för att komma en vecka tidigt. Så då fick jag åka in till förlossningen istället. Hur gick det sen? Jag fick barn. Ja, och sen kom du med i tävlingen ändå? På Nej, det gjorde jag inte, utan det blev ju en final. Då var jag ju hemma och nyförlöst liksom. Och sen så var jag faktiskt nere och tittade på finalen. För då var väl Liam kanske 2 veckor gammal eller något där, 2-3 veckor. Då var jag nere och hejade fram Magnus Bäcklund när han vann Fame Factory. Det finns ju många artister som har fött barn också. Så att du är inte den enda och faktiskt håller turnélivet igång ändå. Ja, men alltså jag har aldrig tänkt eller trott eller sådär att det skulle vara ett hinder. Verkligen inte. Och jag menar, Liam han var nog 2-3 veckor när jag åkte ut på den här Fame Factory-turnén då. Då ammade jag bakom scenen, sjöng några låtar. Hade med mig honom hela tiden. Han var ju verkligen så här turnébebis liksom. Och han har ju inte tagit någon större skada av det, vad jag vet i alla fall. Och så där. Och det var jäkligt härligt att få ha med honom hela tiden. Han var mycket med sin mamma och pappa när vi var på turné. Så var det. Du Jessica, har du någon personlig mentor vid din sida idag? Nej, jag tycker att jag har mentorer lite överallt. Men jag har en man som jag vet, nu har inte jag pratat med honom på evigheter, men jag vet att jag alltid kan ringa honom om jag skulle behöva. Och det är Kjell Enhager. Fantastisk människa. Ja, som är en underbar människa som jag lärde känna för några år sedan när jag var inne i en ganska djup kris. Liksom. Så fick jag, vet inte hur jag fick hans namn, men vi fick i alla fall kontakt med varandra. Och, men han har varit till stor hjälp för mig genom en del svåra stunder faktiskt i livet. Och vi har kontakt, du vet, sådär på Facebook och sådär. Men det var länge sedan jag pratade med honom nu. Hur håller du igång? Sysslar du med någon sport idag? Inte farligt du. Nej. Jag bowlar lite ibland. Ja. Älskar att bowla faktiskt. Det är en sport som både jag och min sambo faktiskt tycker är riktigt kul. Och vi har nördat in lite på bowling, så vi har egna klot och skor och väskor och sådär. Annars så försöker jag, du vet när man har hund, det blir mycket promenader. Och vi bor ju vid havet, så man vill ju bara vara ute och promenera hela tiden. Så mycket frisk luft, och sen så är jag periodare när det kommer till träning. Jag kan sätta igång och komma igång och vara jättestark ett tag, men sen så dippar jag alltid ett par veckor och sen kör jag igen. Liksom. Så. Men är hälsan viktig för dig? Hälsan är viktig, absolut. Ja, och blir väl än viktigare. Alltså man märker ju verkligen att man är inte 40 längre. Nej, det går åt andra hållet. Ja. Jag var ute och sprang för något halvår sedan. Min sambo lurade med mig ut. Jag tycker egentligen inte om att springa, men han utmanade mig och då kände jag att jag ska visa att jag kan springa 6 kilometer med dig. Och så stålsatte jag mig och sprang, och det flöt på jättebra, men sen när vi var nästan hemma så fick jag skitont i hälen. Och sen har det aldrig gått över, så att på den 6 kilometer som jag sprang för första gången i hela mitt liv så fick jag en så kallad hälsporre. Det är ju otroligt ju. Ja, och den gör ju ont än idag. Jag kan inte stödja på. Och dessutom så har jag också fått reda på att jag har fått gråstarr på mitt vänstra öga. Så att, nej, det är inte mycket med mig längre. Man märker att man börjar komma upp i åren. Vi ser dig i alla fall som en ung, fantastisk kvinna som fortfarande utstrålar på scenen, får vi säga. Det är bra. Du målar ju ganska mycket också, Jessica. Jag har sett på Instagram. Skulle du säga att det är terapi för dig? Ja, det har det varit.
mycket i perioder. Jag har alltid målat, alltså mycket, i alla fall 10-15 år har jag målat. Men då har det varit mer för mig själv och i terapeutiskt syfte liksom. Och under det här året som har gått nu, när man inte har kunnat jobba så mycket, så har det varit jättehärligt att få vara kreativ på det sättet liksom. Men du har inte funderat på att byta karriär? Nej, men det tror jag inte. Det är det som är så bra också, för att de 2 karriärerna går ju verkligen att kombinera också. Så att jag hoppas att det ska vända så att man får komma igång och jobba på riktigt. Men jag kommer ju inte sluta måla, utan det kommer jag fortsätta göra. Är det stressigt att vara artist? Nej, det skulle jag inte säga. Det är kul att vara artist när man får vara det. Jag tänker på förberedelsen när du åker iväg på turnéer och sånt. Det är mycket att tänka på. Nu kanske du har personer runt om dig som hjälper dig ganska mycket. Men hur lägger du upp det där ett arbete så? Ja, nej men alltså åker man på turné så är ju det planerat sedan länge innan. Och det är ju inga konstigheter. En Diggiloo-turné som jag brukar göra, då kanske vi åker på torsdagen. Är borta torsdag, fredag, lördag. Kommer hem igen söndag. Kommer hem, packar om, tvättar upp lite, packar igen och åker igen på torsdagen liksom. Så det är ganska härligt ändå. Jag brukar säga att jag har världens bästa sommarjobb när jag får turnera, för att man får resa, se mycket av vårat fantastiska land och träffa publik ända upp i norr liksom och ända långt ner i söder. Underbart, fantastiskt. Jag kan liksom inte önska något härligare. Men ni övar ganska mycket repertoarer och sånt tillsammans några gånger och sådär? Ja, men det gör vi ju. Absolut. Vi brukar ju vi brukar alltid göra en resa varje år. Nu har det inte blivit så. Men där vi har våra första repetitioner när vi är någonstans. Vi har varit både i Spanien och i USA. Och en vecka när vi bara liksom får lära känna varandra och umgås och spåna fram låtar och sådär. Och sen så har vi lite olika repetitionstillfällen och sen brukar vi alltid träffas en vecka innan premiär och så kör vi liksom typ dygnet runt, känns det som, innan premiären. Så när premiären kommer så brukar man vara ganska trött. Men sen är det ju bara ett nöje att få åka runt. Nu ska vi prata Diggiloo, Jessica. Ja. Hur ser turnén ut för 2021 trots corona? Ja, det vet vi ju inte riktigt än. Alltså, jag tror att ledningen på Diggiloo och alla artisters ambition är att vi ska kunna köra Diggiloo i någon form denna sommaren. Vi behöver ju lite musikal nu. Jag vet, och det hade varit så fantastiskt roligt att få göra det, men just nu så väntar vi ju alla på regeringen och Folkhälsomyndighetens nya rekommendationer som kommer 3 maj. Och efter det så hoppas vi att vi ska kunna planera någon form av konsertsommar och gärna med Diggiloo. Har man någon gång funderat på att köra Diggiloo digitalt? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men jag tror att Diggiloo är en sån stor apparat liksom, som rullar på vägarna på somrarna, så att det kanske inte skulle gå att göra det i den formen digitalt, men jag vet inte. För det blir alltså ditt 15:e Diggiloo i år. Mm. Då har du varit med länge. Mm. Jag har varit med alla år utom 3 sedan starten. Och Jessica, hur har pandemin tacklat dig och ditt artistliv? För det är väl ganska tufft för artister just nu överlag? Väldigt, skulle jag säga. Det är en sån sorg. Ja, men självklart så tror jag att alla, inklusive jag, känner att alla vill göra vad de kan såklart för att bromsa smittan och att vi ska liksom kunna leva ett mer normalt liv sen och så vidare. Men samtidigt så har ju min bransch verkligen haft alltså total näringsförbud i 1 år nu. Och det är liksom inte, tittar man på andra, att folk kan gå på IKEA eller på andra stora såna här varuhus liksom och trängas och sådär, men
skulle någon ställa sig och sjunga så måste de utrymma. Alltså det är inte logiskt på något sätt. Nej. Och det är verkligen en hel bransch som tar väldigt mycket stryk av detta. Och det är sorgligt tycker jag. Jättesorgligt. Men en annan sak också jag vill fråga dig, som många kanske inte känner till, så har ju du faktiskt haft en modellkarriär. Ja, det var jättelänge sedan. och det var någonting som hette Miss City, va? Ja. Du blev använd av din vän som heter Jenny och hon tyckte du skulle vara med. Ja. Det slutade med att du vann din tävling i Skövde och slutade 3 i Stockholm i finalen. Du fick träffa grundaren tydligen och hela tävlingen och du fick åka till Paris. Hur gick det sen? Ja, nu sitter jag ju här. Ja. Så att inget vidare då med den karriären. Nej men det gick ju bra. Alltså det var ju en sån här... Jag har ju aldrig sett mig själv som vacker eller modellsnygg. Men min kompis Jenny gjorde det. Så jag kommer ihåg hur hon hade någon kamera och tog bilder på mig liksom, som hon skickade in. Och så kom jag med. Och så fick jag gå i någon konstig klänning och i bikini. Herregud. På Bogrens salonger inför en berusad publik. Usch vad hemskt egentligen. Men i alla fall. Och då tänkte jag så här. Nej men jag kan väl... liksom ge det här en chans. Alltså jag är alltid öppen för det mesta liksom så. Så jag åkte till Paris med ambitionen att jag verkligen skulle ge det ett liksom vettigt försök så där. Men jag var ju också ganska ung, jag var bara 16 år. Jag tyckte det var ganska jobbigt i Paris om jag ska vara ärlig. Alltså det var kul ibland men det var väldigt strängt. Jag fick inte liksom äta vad jag ville och sådär. Och du vet jag älskar att baka pizza som jag sa tidigare. Ja. Och älskar också att äta pizza. Det var sådana konstiga regler som inte jag riktigt kände mig jättebekväm med. Och sen musiken har alltid varit nummer 1 och jag visste att det här är bara tillfället. Om det skulle gå bra nu för mig och min modellkarriär i Paris så är det ändå bara tillfället för det är musiken jag ska hålla på med. Liksom. Så att, men jag är glad att jag provade men det var inget för mig. Det kändes som en... Nej, ingen så här härlig bransch. Men det var inte så att du fick ett kontrakt liksom i Paris? Och Jo. Det blev så långt? Ja, alltså, då? Jag hade kontrakt. Och jag var ändå nere. Jag pendlade ju mellan Skövde och Paris i 5 år typ. Men jag trivdes aldrig. Alltså det var inte riktigt jag kunde inte riktigt liksom förlika mig med det här att jag var tvungen att se ut på ett speciellt sätt eller att jag inte fick ha på mig vad jag ville eller äta vad jag ville eller mentaliteten bland tjejerna som verkligen vill bli modeller är ju alltså det är knivskarp konkurrens där nere liksom. Och är du inte tuff nog då klarar du det inte i den branschen liksom. För det är armbågar överallt liksom. Tjejer som vill ta sig fram och jag var inte riktigt sån, jag orkar inte riktigt med det kände jag. Men vad har du på gång nu? Har du några planer framöver? Ja, jag hoppas ju att jag ska få jobba lite. Och tills dess så ska jag fortsätta måla tavlor för att det känner jag är väldigt härligt just nu. Du Jessica, vi har fått in lite lyssnarfrågor. Oj, vad spännande. Och den första då som har kommit in här, det är: vad tror du om Melodifestivalens framtid och vad tycker du om Christer Björkmans plan på att lansera den i USA? Ja, Christer Björkman, han har ju verkligen varit den som har varit med och utvecklat Melodifestivalen till den tävlingen som det är idag. Och jag hoppas och jag tror att Karin Gunnarsson som har tagit över nu kommer att fortsätta utveckla Melodifestivalen. Så jag ser fram liksom emot Melodifestivaler kommande år som någonting väldigt spännande. Och Christer Björkman, Melodifestival i USA, jag säger bara why not? Alltså den mannen, det är inte, alltså det finns säkert en väl etablerad plan från hans sida hur de ska gå tillväga och göra detta. Och jag tror att han kommer göra fullständig succé även där. Han har nog betytt mycket för Melodifestivalen, tror du inte? Ja, och för alla artister skulle jag säga som har fått jobba med honom också. För han är ju otroligt professionell och bra liksom. Han har varit väldigt bra för tävlingen, tycker jag.
Du Jessica, det blev ju en liten snackis där också att det bara var män som gick vidare i deltävlingen nu senast och det har varit mest män som har vunnit de senaste åren. Vad är din syn på det hela? Ja, jag är inte heller blind eller döv. Jag vet ju också att i min delfinal så var det bara män, killar som gick vidare. Och, men alltså, så här är det, tror jag, att killar har en publik, alltså tjejer som sitter hemma och röstar, de röstar på killar. Och killar röstar också på killar. Om du, alltså förstår du vad jag menar? Som tjej så är det svårt i den tävlingen ibland faktiskt. Men nu ska vi säga att nu vann ju The Mamas förra året. Jag menar vi hade liksom Dotter på andra plats och haft massa tjejer i toppskiktet på finalen de sista åren. Så att jag skulle nog säga att det inte kanske stämmer riktigt att det är bara män heller. Men som man har du, skulle jag nog säga, ur röstningssynpunkt så har du en fördel om du är kille, tror jag. För att publiken till killarna röstar mer helt enkelt. En annan fråga vi har fått in här, det är en fråga där du då faktum över årets artister framträder inför princip ingen publik. Hur påverkar det energin och känslan i ett framträdande? Ganska mycket faktiskt, men jag fick ju lite rutin på det redan förra våren när jag gjorde ett tv-program som heter Stjärnornas stjärna, som vi också gjorde utan publik. Så då fick jag känna på lite grann hur det kändes. Så jag tror att jag har sån rutin med att jag har gjort så mycket tv så att man har lärt sig att koppla bort ändå det som händer i rummet och fokusera på kameran. För det är ändå det är kameran du vill gå igenom liksom, för att nå fram till de som sitter hemma. Så för min del så var det inget svårt att göra den här Melodifestivalen utan publik. Men däremot så tror jag att min låt, Horizon, var en sån låt som hade varit behjälpt av en studiopublik. För att det är en sån arenalåt. Hade man liksom hört publiken klappa i takt, man hade liksom kunnat se publikbilder och reaktioner och du vet folk som viftar med mobil. Alltså jag tror att låten hade kunnat växa med en publik. Och det skapar ju stämning och energi. Ja, men det är ju det liksom. liksom. Det är ju, ja. Sen saknar man ju publiken varje gång man går upp på en scen nu för tiden. Det är ju jättekonstigt liksom. En annan fråga vi har fått in också, det är en tjej som ställde en fråga. Du är ju då ensamstående, eller var ensamstående till Liam. Det är en tuff barndom. Hur lyckades du få framgång och göra karriär? Hur höll du liksom skenet upp och hur orkade du? Ja, alltså jag tror i mitt fall så är det nog en kombination av att jag har blivit eller fått bli ganska stark på grund av min bakgrund. Det i kombination med att jag har befunnit mig på rätt plats vid rätt tillfälle, träffat rätt personer. Skulle du säga slumpen? Nej, jag har alltid trott att jag var menad att sjunga på det här sättet ändå, så att slumpen tror jag inte det var, utan det var nog mer den kombinationen. En stark vilja, lite jävlar anamma, inte ge upp sin dröm, veta att oavsett mina förutsättningar, oavsett vad folk säger, att du kommer inte fixa det här och det kan aldrig bli någonting av dig eller sådär, att ändå veta det för sig själv att det kan det fan visst bli något av mig. Och sen i kombination med att man, jag som i mitt fall då, har jobbat hårt och mitt i mitt hårda arbete så träffade jag Bert Karlsson helt enkelt. Det är jag väldigt tacksam för. Härlig attityd, jag älskar det. Jessica, vi kommer vilja ställa 3 sista frågor till dig. Och om du får välja ut en plats i Skaraborg och bygga ett hus, vart är det och varför? Oj! Men jag måste ju, Skaraborg är ju otroligt vackert överallt, men när jag tänker hem för mig så är ju det Södra Ryd liksom. Och jag skulle nog säga någonstans runt Karstorpssjön skulle jag kunna tänka mig att bygga ett hus. Det är fantastiskt vackert. Där jag har spenderat många sommardagar.
Spelat volleyboll? Volleyboll, badat, grillat, cyklat, plockat gullviver och liljekonvaljer och sprungit barfota. Nej men du vet, det är verkligen barndom för mig. Så om jag fick välja en plats här omkring så skulle det absolut vara i Skövde, runt Södra Ryd, Karstorpssjön. Och vilken annan skaraborgare skulle du vilja lyssna på i podden och varför? Ja du, vem skulle det vara då? Har ni haft Robert Gustafsson här? Vi jobbar på det. För det skulle man ju vilja höra lite grann hur han... Man hör ju inte honom prata så mycket om sin uppväxt här och sådär. Och folk har ju lite grann glömt bort att han är härifrån. Men det hade varit intressant. Mm. Vad vill du rekommendera i Skaraborg? Och varför? Ja, alltså... Jag skulle vilja rekommendera en massa saker. Vi har ju till exempel nu när våren kommer Hornborgasjön. Men framförallt så skulle jag vilja rekommendera folk att åka hit till Skövde. Därför att Skövde är ju alltså för mig är Skövde så bra för att det är som en liten storstad. Det finns allt här liksom. Och mentaliteten här, vänligheten hos människor. Igen, alltså, men mysigt. Det är mysigt här, så att åk till Skövde. Och med det sagt, så om man nu vill följa dig och se dig, vart går man in då? Ja, just nu, eftersom jag inte står på någon livescen, men jag kommer att göra det inom kort också och då kommer ni få veta det. Men annars så finns jag på mina sociala medier. På Instagram och på Facebook. Kika in och säg hej. Stort tack Jessica för att du var med i Skaraborgspodden och tog dig tid att komma hit. Tack så mycket.